Tome un control. Kraffa. Vill du sitta på den? Nej, kan inte. Då ramlar. Ja, fiperlan. Nu kan du inte ramla. Nu kan du inte ramla. Mamma. Liam har gjort. Alltså, ser du något ens? Jag ser, där är ett fiplån, där är en båt. Här är en karta. Nej. Inte. Men det var så kul att göra det. Men ska jag ta en längre båt? Ser du mig? Nej. Men jag gör så här. Ser du bara spelet? Ja. Aha. Så du kan höra det varje dag när du spelar. Så du sitter bara... Om du aktar, du kan spela lite. Ja, det är så. Nej, nice. Nu kan jag sitta och chilla. Nu kan jag prova. Segelfiplan. Segelfiplan. Kan jag också prova spela det spelet? Det är bra. Du kan ju också, men då, kan då jag ha den när du ska spela den här? Men har du fortfarande där spelet? Hej! Här är vingen! Det här funkar inte.
Jag börjar igång. Jag kan inte flyga. Herregud. God. Kan jag ha dem nu? Varför? För jag tycker det var så kul. Jag tittar inte ens ditåt eller dit. Flygplanet är jättefult. Pappa, kan du hjälpa mig? Tror du att pappa får här? Jag behöver hjälp, jag kan inte flyga! Men det flyger nu. Vad är det? Jag kan inte. Kolla. Sitter på det. Vad var det som hette? Jag vet inte. Ja. Estel! Kan du inte styra utan att du har den här på? Nej! De här vill inte styra. Jag känner lite varmt. Då kan jag få ha. Nej. Varför det? Inget flygplan. Pappa, jag kan inte flyga med. Pappa, inte just här. Men jag hörde pappa. Jag kan inte flyga. Jag vill byta flygplan. Jag kan inte flyga. Kan du inte? Jag får träffa. Jag vet inte. Jag vet inte vad man kan. Du prova. Du låter inte mig prova. Händer det? Vadå? Händer. Men du kan ju köra ändå. Men du kan inte köra om jag har hjälmen på mig. Du bara gick runt hörna. Men först måste du ta en licens. Va? Alltså ta ett sånt körkort för flygplan. Låt mig här, ska jag. Är bränsle. Tycker ju startmotorn. Starta flygplan. Ska vi köra in den här eller? Jag har alltid övningar för att
ta körkortet. Man kan inte göra det, man måste ta körkort först. Jaha. Ska jag nu köra hem igen? Eller här nu bara. Och det här automatiskt. Yes! Ett körkort! Vad önskar vi nu då? Det var ditt att du sa. Du ska köra där. Starta bränslepumpen där. Starta. Jag kan köra in fler här. Jag frågar Charlotte, frågar mamma om hon har vet vad de här lysande kontrollerna någonstans. Yes. Vad ska vi göra nu då? Jag ska klara lövningar tror jag. Det är pappa och dig. Klarar vi det också? Vi får 2000 dollar. Ska vi landa här? Ner lite på gasen här. Sen har vi hastighetsmätaren där, pekar rakt upp nu va. Nu ska jag få på grönt i alla fall. Ser hastighetsmätaren Alfred? Ser hastighetsmätaren där som visar grönt? Den visar det som är på höger sida där ovanför den gula rektangeln. Den pekar på det grönt, gult och rött på den. Ser du den, Alfred? Jag ser. Ja, den ska vara på grönt, annars kan man flygplanet krascha. Så man får hålla koll på gasen så man är... så den är på riktigt. Ställ av gasen och landa försiktigt, ställ om.